Som en del i Stadiums satsning för att inspirera till ett aktivt liv så frågade vi ett gäng förstaklassare vad de tycker om att göra på rasterna och hur det skulle kunna bli ännu roligare. Måste tänka lite. Jag älskar djur och mest hästar. Och så kunde man rida med sin kompis. En ruskelkanna ner från fönstret. Duschmatta. Jag gillar typ mest fotboll och innebandy. Fotboll. Fast jag har egna innebandyklubbor på skolan. För de som finns på skolan är så dåliga. Jo, när vi kommer till förråd så är alla snodda. Ja, svaren blev många. Det var ju tydligt att barnen totalt sprudlar av energi för att aktivera sig på rasterna. Men att redskapen som behövs på skolgården ibland saknas eller är för slitna. Så varför inte bidra med det vi kan? En väska full av aktivitet. 3500 väskor för att vara exakt. Fyllda med över 60 000 bandyklubbor, hopprep, racketar, bollar och mycket mer. Som vi delar ut till första klassare runt om i Norden. Vi hoppas att det gör rasterna ännu roligare och fulla med aktiviteter.